Där. Eller. Ser du något? Nej. Hur går det till att ta fram en ny produkt? Personer som kallas för brand manager, de kommer med en idé och de säger att nu vill jag ha till exempel plommonsmak i ett bröd. Och så vill den ha den nyckelhålsmärkt och så vill den att det ska smaka gott. Och då gäller det för mig att hitta på ett recept. Där det, och det kan ju bli att jag får baka kanske 100 olika sorter. Så någonting som tar mycket tid här, det är just det här att det är så viktigt att man väger allting så fort man gör ett recept och sånt. Så är det ju verkligen viktigt att man skriver ner allting man gör. Och gör man inte det så ångrar man sig väldigt djupt efteråt, kan jag säga. Är du trött idag, Ali? Får du någonting här? Jo, man tänker man har ätit av degen. Tycker du om deg? Man blir sjuk. Det går att med pepparkakdeg. Som ni ser, vi har massa lådor överallt och det är sådana här tester vi gör och kollar liksom hur lång hållbarhet har vi på produkten. Något man kallar typ dag nollbröd, det är när det är bakat samma dag. Och sen smakar man kanske hur det smakar när det är dag ett bröd, när det har varit en dag i förpackning. Mm. Så man gör en massa sådana olika tester hela tiden. Sen är det bara att rulla ut till en lång orm. Och så försöker jag få bort det. Det brukar bli lite sån här luftbubbla av gästen. Här inne ska man vara kreativ och hitta på och använda fantasin och sånt. För det är, de kan se ut hur som helst. Kan jag äta mitt bröd om det är möjligt? Det ska du inte göra. Nej, nej, nej. Släng det. Vad skär av en bit? Jo, man kan skära av en bit. Alltså, men det är ju det att man vet inte hur långt de här mycellerna, alltså rottrådarna kommer. Jag skulle ju aldrig ge det till en gäst till exempel. Jag skulle kunna äta det själv. Är du inte sugen på att baka, Alibaba? Alibaba. Jag tycker inte om baka. Gör du inte det? Nej. Gillar du inte baka pepparkakor heller? Nej. Oftast de som inte tycker om att baka brukar vara de som är jätteduktiga på att baka. Kolla den. Ja, men den jag har gjort. Hur känns det, Martin? Bra faktiskt. Mm. Ja, han hade annat vilja jobba här. Dagens. Ja, då kan börja han på måndag. Vad tror ni antennen säger? Ja, men jag tror inte du ville det. Att jag såg upp tidigt innan. Tänkte jag att du skulle få stoppa i russin. Ofta när man bakar russin så blir de alltid så brända. Har du varit med om det? Mm. Så vi lägger alltid dubbla. För den nedersta då, den trycker upp den översta. Jaha. Och då blir det bara den översta bränd och inte den understa. Va? Mm. Aha, så den understa blir inte bränd? Nej. Bara alltså den andra russinen som är på den andra det, som det är lite slöseri för den får man kasta då ju va. Mm. Men man slipper ju äta ett bränt russin. Ni skulle få provsmaka. Så det är ett speciellt rum. Du smakar på tre olika skorpor. Och så ska du se om det är någon du tror är annorlunda mot de andra. Ibland kan det vara att man testar olika fetter eller olika socker. Olika mjöl och sånt. Och ibland vill man inte att man ska märka någon skillnad. Vad är det doftar den? Jag vet inte. Det är nog Nutella. Nutella. Säg någonting. Jag är så hemlig så. Kan man äta upp hela? Den här i mitten saknar en vanlig skorpa. Du tyckte den var annorlunda mot de andra? Ja. Mm. Du kanske är en sån sensorik expert. Ja. Förutom en jordgubbskräm. Något sånt. Det är något sånt. Jag har redan klart. Du har ätit upp alla. Ja. Men du har inte upp skaporna. Nej. Jag bara tänkte att du kanske skulle gå in i labbet och se hur det fungerar där. För de här maskinerna, de testar vattenhalten. Och ser man då att det är någonting som avviker, då får man ju liksom slå larm till dem nere i produktionen. Att nu är det någonting som inte stämmer. Det kan ju vara att det är en packning till en kran. Liksom. Man tar två skivor och sätter här under. Så startar man den och då trycker den liksom ner. Och så känner den av motståndet och då vet man hur mjukt brödet är. Ja, nu måste jag bara öppna ugnen för att pipa den. Ta-da! Åh, vad fin han är. Är ni nöjda med resultatet då? Ja. Oj. Tar ni fikan redan till eftermiddag? Ja, jag
Du har räddat Bartels eftermiddag, flicka. Ja. Aha. Jag tar hem då. Det syns ju var ni har varit någonstans i alla fall. Ja, vi har varit på fågeln.